Nu ska vi kolla in ett riktigt monster till klippare. Följ oss gärna på Facebook eller YouTube. Då blir det fler och bättre filmer framöver. Men nu, back to business. Trippelklipparen Treewing är en kraftig kombination av tre slagklippare för att effektivt slå stora ytor på minimal tid. Till exempel jordbruksmarker, gräsytor, sönderdelning av grödgödsel och kraftiga växtlighet som majsstubb och så vidare. Det gör också att man sparar tid och bränsle. För maximal säkerhet drivs alla klipphuvuden av fem starka remmar ihopsatta som ett band. Dessa hålls spända automatiskt av remspännaren som ni ser här. För användning med olika traktorer kan mittenklipparen monteras i frontlyften eller i en specialram mellan de två slagklipparna. De tre kraftiga klipphuvudena på den här kombinationen är monterade på en speciell ram som gör det möjligt för den att följa markkonturerna individuellt. Hydrauliska ackumulatorer och den bakre rullen med stor diameter möjliggör en mycket komfortabel körning. Dessutom är den bakre rullagren skyddade med speciella lock som gör att inte smuts och vatten kan tränga in. För att möjliggöra körning under de tuffaste förhållandena är Treewing försedd med 2,2 kilos tunga slager. Det är speciellt lämpade för grova förhållanden för underhåll av träda, huggning av majsstubb med mera med mera. Slagorna är monterade på den elektroniskt balanserade och vibrationsfria rotorn med kraftiga bultar och utbytbara stålbustningar som ger den ett rent och fint resultat. Det finns möjlighet att välja 0,8 kilos slager utan extra kostnad vid beställning, ej utbytbart. Dessa slagor ger ett extra fint och rakt snitt på mer lättarbetad gröda. För frågor och mer information, gå in på nordfarm.se eller slå en signal till mig, Anders Karlsson, produktansvarig för landskapsvård. Tack för mig!